Idag så har jag tänkt att recensera förra månadens boxar, så alltså både Glossyboxen och Lip Factory Inkboxen som kom i april. Och jag tänkte att vi kan börja med Glossyboxen, och då har vi först och främst den här bodylotionen från LDB, och det var ju deras Fun and Fabulous Wild Strawberries and Cocoa Butter. Och den här är ju bara helt ljuvlig, alltså jag tyckte att den återfuktade helt okej, men framförallt så är doften helt fantastisk, så den här är definitivt en favorit. Sen så hade vi den här primern från L'Oreal, och jag har faktiskt inte testat den här än, för jag har så mycket primers hemma, så jag försöker att liksom ta en i taget så jag inte öppnar alla på en gång och så blir någon dålig. Så därför har jag faktiskt inte testat den här ännu, men jag kommer säkert berätta mer om den någon annan gång istället. Sen så har vi den här läppskrubben eller Lip Lift Peel från Etre Belle. Den här testade jag bara precis när jag hade fått den, och jag tyckte inte den var så bra. Den var väl helt okej, men jag föredrar definitivt mina Lush skrubbar framför den här. Dessutom så måste man ju tvätta bort den, vilket jag tycker är lite jobbigt, för då smörjer man på och så ska man sitta med det i typ en minut eller två minuter eller vad det var. Så måste man gå och ta bort det. Då föredrar jag ju dem som man bara kan käka upp, så man inte måste, inte någon favorit. Sen har vi den här lilla krämen från Jube, och det är ju Moisturizing Skin Cream, och den här har jag testat på mina läppar. Och jag tyckte faktiskt om den här. Jag trodde nog inte att jag skulle tycka det var något speciellt. Men det jag gillade med den här var att den sjönk verkligen indirekt och gav verkligen fukt. Det var liksom inget som bara la sig på läpparna och låg där liksom, utan den sjönk verkligen in snabbt, men man kände ändå att läpparna blev återfuktade. Så den här tyckte jag faktiskt om. Sist men inte minst från Glossyboxen så fick vi även den här läpppenseln från Make Makeup, och det var då L312 hette borsten. Jag har älskat den här. Jag tycker den är superbra. Definitivt favoriten i hela boxen. Jag har inte haft någon bra läpppensel innan, och den här har jag bara varit så himla nöjd med. Och den har verkligen underlättat när jag vill att göra mörkare läppar. När jag gör ljusare läppar så känner jag inte att jag behöver lika mycket precision. Men när man gör lite så mörkare så tycker jag det är väldigt viktigt. Och den här har funkat superbra till det. Så jag är jättenöjd med den. Sen om vi går vidare till produkterna i Lip Factory Inkboxen, så har vi då det här nagellacket som jag inte har testat än, så jag har inte så mycket att säga om det. Jag har knappt målat naglarna den här månaden, vilket är ganska annorlunda för att vara mig, för jag målar naglarna hela tiden. Men jag har varit inne i en dålig period med mina naglar där jag bara pillar ner dem, och då är det så tråkigt att måla dem. Så jag måste bara komma ur den perioden, för jag vill verkligen måla naglarna, men det är inte kul när de är så korta. Så jag har inte testat det här lacket än, men jag kommer göra det. Sen så har vi Buttergloss från NYX, och det här hade jag redan sedan innan, så det här har jag liksom inte. Alltså jag visste ju redan vad jag tyckte om den innan, och ni vet att jag älskar de här butterglossen. Och Strawberry Parfait är en superfin färg. Sen har vi den här tjocka svarta pennan från Bia Bombshell, och den här har jag inte heller testat, för den är svart, den är tjock, den är lite klumpig. Jag har inte känt något behov av att använda den. Och jag vet inte om jag kommer använda den så mycket i framtiden heller, just för att alltså såna här pennor använder jag främst till som bas, och det är inte ofta jag gör liksom vill ha svart som bas, så ja. Sen så har vi den här ögonskuggan som även den var från Bia Bombshell, som heter Divine, en jättefin blå färg, och jag gjorde ju en sminkning med den här ögonskuggan. Den behövde en primer eller en lite så kladdig primer för att komma fram ordentligt, men annars tycker jag den var superfin. Jag använde även den här blå pennan i den tutorialen, och den kommer från Jessie's Girl, och det är deras Kohl Formula Eyeliner i färgen Navy, bara en blå eyeliner. Tyckte den här var helt okej med tanke på hur billig den är. Något torr i formulan, men funkade liksom helt okej. Och sist men inte minst favoriten från Lip Factory Inkboxen, och det var ju det här röda läppstiftet från Ofra
Red My Lips. Jag älskar det här läppstiftet. Det var superfint, det var jättelätt att måla på. Det höll bra. Jag älskade det här läppstiftet. Det har typ blivit mitt nya favoritröda läppstift. Jag tycker det är superbra. Och det var min recension av förra månadens boxar. Jag hoppas att ni har tyckt om videon. Har ni gjort det, får ni jättegärna ge tummen upp. Och så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa! Thank you.